Det är en fantastisk möjlighet för Sverige att få vara del av världspolitiken i en viktig stund. Det var en gång en gata där alla hus var hela. Det var en gång en farbror som inte var i stället. Då måste man manövrera fram på ett eller annat sätt. Och där kan man ha olika meningar om hur det ska gå till. Men nu tror jag vi får avvakta ett tag och se vad den inre utvecklingen i Iran leder till. تصور کن اگه حتی تصور کردنش سخته، جهانی که هر انسانی تو اون خوشبخت خوشبخته، جهانی که تو اون پول و نژاد و قدرت ارزش نیست، جواب هم صدایی ها پلیس ضد شورش نیست، نه بمب هسته ای داره نه بمب افکن نه خمپاره دیگه هیچ بچه ای روی میچه بریزاره همه آمد Migrationsverket inte kommit med några nya direktiv som tar hänsyn till den senaste månadens händelser. Och nu väntar 702 iranska asylsökanden på utvisning. Tackar, tackar! Tack själv. Det finns soppa också. Ja då, det är bra, det är bra. Min memotid är ganska knapp. Vi måste lita till varann. Det finns ju mer som för oss samman än som skiljer oss åt. Och när lägena skärps och vinden blåser kallt blir det varmare ju tätare vi står. Det finns inga lagliga vägar att fly in i EU idag. Istället tvingar vi flyktingar att förlita sig på kallhamrade människohandlare, containrar och rangliga båtar. Med Stockholmsprogrammet ska de syskonmaskorna i nätet dras åt så att ingen mer ska kunna ta sig in. Det här är en utveckling som varken är rimlig eller mänsklig. Vi ska lära oss prata, vi ska lära oss umgås. I'm here. Sen är det ju så att ett flerårsprogram siktar ju långt. Och det gör ju att det kan också vara lite visionärt. Och då blir det ju spännande. Thank you.
precis som jag och du. Vi är två bland jättemånga som har det.